Patrik Wenner, andra raka segern idag hemma mot Djurgården här i FM Mattsson Arena. 3-2 efter förlängning. Dina tankar så här efter matchen? Nej, man är helt slut. Det var en jobbig match att coacha för oss tre coacher. Per Lundell och Roy Johansson och jag. Det var mycket grejer man fick ordning på idag. För Djurgården är ett bra lag och de spelar väldigt tät och bra hockey tycker jag. Berätta lite hur ni jobbade i båset. Nej, vi försökte hitta på motvapen mot deras. De stängde ju mittzon väldigt bra och de satte tryck och överbelastade på en sida. Så vi försökte få killarna att spela på andra sidan och med djupa, snabba, spelvänliga. Om du får beskriva period för period, om vi börjar med den första perioden. Vi vinner ju skotten, om det nu stämmer, 13-3 eller sånt där, eller 12-3. Så jag tycker vi var bättre i första. I andra tycker jag de tog över, det blev tvärtom, 16-5 till dem i skott. Och i tredje är väl en jämn batalj, men det känns mer lite bättre än de i tredje. Vad ser du, vad var det som fick dig att väga över till er fördel? För ni var ju ganska tillbakapressade där i den andra perioden. Nej, vi sa innan matchen vi ska ha tålamod och vi ska jobba ända in i mållinjen, alltså i 60 minuter. Nu blir det ju mer än 60 minuter, men just det tålamodet som killarna har ute på isen, att vi vet att vi kan komma tillbaka oavsett vad det står på tavlan. Vad säger du om era boxplayspel och powerplayspel idag? Nej, vi har ju några killar som offrar sig vilt som är fantastiska att ha i boxplay. Anton Karlsson, Jonathan Hart, Jonathan Johansson, Claes Nordin. Det är hur många som är. Mantas Amalis i mål. De gör ett kanonjobb. Finns det några fler som du tycker man ska lyfta fram en sån här kväll? Jag tycker det är en laginsats. Jag menar, de som ska spela powerplay, de gör mål i powerplay. Wikstrand får mycket is. Det är väldigt, väldigt duktig quarterback. Så att, är det en laginsats är det. Till sist, vad kommer ni att göra nu? Nu är snart resa igen och en lång sådan upp till Asplöven på lördag. Ja, det är många mil vi reser den här veckan. Men det är vårt jobb och det gäller att planera så bra vi kan och ändra om det skulle vara någonting vi inte tycker är så bra i planeringen. Imorgon är det lätt fys, 2, sen är det träning 2:15 och sen åker vi till Arlanda. För vi har väldigt tidigt flyg på lördag och jag vill inte jaga upp killarna mitt i natten. Det är fredag natt till lördag när vi ska spela lördag, så att vi ligger på Arlanda fredag till lördag. Stort grattis till segern. Tack och tack alla fans. Mikael Wikstrand, stort grattis till segern mot Djurgården. Tack så jättemycket. Skulle du vilja beskriva den här matchen? Nej, jag tycker att vi är bättre hela matchen i stort sett. Men de gör det bra, de stänger mitt zon. Men till slut så läser vi det och kommer ner med fart och kommer in i zon mycket bättre. Jag upplevde att ni var ganska tillbakapressade där i andra perioden. Hur upplevde du det? Absolut, det var vi, men jag tycker att det var ganska lugnt. De fick vara ute i hörnen och snurra och de fick långa byten på oss, absolut. Men när de väl kom till svåra lägen så hade vi Mantas bak i kassen som var hur bra som helst. Vad pratade ni om inför tredje då? Nej, men det var just att vi skulle hitta hålen där i deras styrspel och att vi skulle komma ner med fart istället för att stå still och lira. Och det gjorde vi mycket bättre. Powerplay och boxplayspel pratade jag med Patrik alldeles nyss. Han tyckte det var riktigt, riktigt bra. Vad säger du om ert special team? Jag tycker att det var jättebra, men vi kan lite bättre tycker jag ändå. Vi var inte så jättebra i första och andra perioden, men i tredje lossnade det ganska bra. Vad säger du om ditt mål, om du får beskriva det? Nej, jag försöker bara få den förbi skottlinjen och jag vet att Thomas gör ett jättebra jobb där framför. Och så vet jag att den går in lågt stöt, men mer vet jag inte. Vad kommer hända nu fram till det är dags att resa upp till Asplöven? Vi tränar imorgon och så åker vi imorgon till Stockholm och sover där. Och sen flyger vi lördag morgon. Stort grattis till segern och lycka till mot Asplöven. Tack så jättemycket. Mantas Armalis, 34 skott mot dig. Släppte bara in 2. Vad säger du om matchen? Ja, vad kan man säga om matchen? Det var en bra match från vår sida tycker jag. Vi hade första och tredje perioden och när de hade sitt flit i andra så kunde vi ändå stänga igen, täcka mycket skott och spela ett väldigt bra boxplay. Vi kunde ha tagit 3 poäng förstås, men vi fick ju ändå 2 med oss och det är väldigt viktigt. Om vi ska börja med det tråkiga målen du släppte in, hur ser du på dem? Första målet känner jag definitivt att jag kunde haft. Lite felplacerat.